Det här är sjukt. Några veckor sedan får jag ett samtal från ett nummer jag inte har på mobilen. Så det är så här: hej, jag heter Sanna, jag ringer från Studio Paradise. Jag bara, ha, hej, så här, jag tänker, har jag sökt i Paradise i sömnen? Och då erbjuder hon mig jobb som programledare där, istället för Andy, som ska göra något annat spännande. Och jag tackade ja på studs i telefon. Sprang typ 10 varv runt lägenheten för att jag blev så jävla glad. För jag har ju verkligen så här, alltså, det kommer låta sjukt, men jag har ju sänt ut det här universum. Alltså jag bara, jag ska bli programledare för Studio Paradise. Alltså jag har varit helt säker på det. Jag har sagt det till folk. Jag har till och med sagt det till Anty. Jag bara, när du slutar, då kommer jag ta ditt jobb. Så när hon ringde och erbjöd mig jobbet på studs, då kände jag bara, ja. Så nu är jag på väg att hämta ut min makeupartist. Och sen ska vi till TV-huset. Det är att vi ska ta lite pressfoton. Det blir spännande. Hello. Hej. Hej. Är det bra? Superbra. Kan du se dig? Mm. Det var bra. Ja, ah, vad kul. Ja, ah, skitkul. Är du taggad? Ja, supertaggad. Ja, oh, nice. Det känns jättebra. Det här är alltså mitt sätt. Det här är alltså Lisas sätt. Fina Helen som sminkar mig här nu. Vi jobbade på Makeup Store för nästan 10 år sedan. Mm. Och jag har alltid tänkt att om jag ska gifta mig någon gång, då ska Helen sminka mig. Men nu blev det Paradise istället. Jag behöver nog lite hjälp med klänningen. Jävla fin. Jag måste återgå till bröllop då. Det här skulle jag verkligen tänka mig på mig på en bröllop. Fast vit. Och lång. Och lång. Här är Studio Paradise äntligen tillbaka. Bättre och större än någonsin. Och nytt för i år är dessutom att jag har en ny kollega med mig i studion. Det är jag, Lisa Ankarman, som kommer hänga med Smiley i studion och er hemma i tv-sofforna. Alldeles snart är det dags för Studio Paradise. Så svep upp för att komma direkt till Via Free. Men alltså Elin, det gick ju så bra. Så jävla grym. Alltså jag klarar det här. Jag kan vara programledare. Jag kan sånt här. Vad sa du? Vad ska jag göra idag? Nej, men det är väl nog pressdag för Paradise. Så glad. Idag ska vi, jag ska intervjuas. Vi ska ut i pressen att jag är nya programledaren för Studio Paradise. Det ska bli så spännande. Jag är så himla stolt över det här uppdraget. Alltså jag vill ha gjort det här så himla länge. Och nu bara är det. Det bara är för mig nu. Så glad. Jag har kollat på 2 avsnitt hemma, de 2 första. Jag fick 3 som jag skulle kolla på innan den här pressdagen. Så den 3:e kollade jag faktiskt på nu i bil. Får man inte göra, men jag kollade mest på vägen och lyssnade mest. Mina favoriter än så länge är Mattias. Jag tycker han är otroligt underhållande. Men alltså, han är inte riktigt med, men han är helt fantastisk.
Av tjejerna tror jag gillar Nicole. Jag gillar verkligen att hon är så här sprallig, säger vad hon tycker. Jag tycker också att det känns som att folk har sagt så många år att så här, det här är tjejernas år. Men i år känns det verkligen så att det är riktigt riviga tjejer. Alltså typ den här tävlingen som de gjorde, den här talangtävlingen. Alltså jag har aldrig sett tjejer i Paradise Hotel göra typ så här fula miner nu så här. Jag bara känner yes. Här är fantastiska Anna. Fantastiska Lisa. Du är en av coacherna i år. Åh, oh, jävlar. Jag har för mycket ansvar. Han stress, det är som små barn som han bara nej, nej, nej. Nu vet du mamma kände. Ja, exakt. Så kommer jag lägga ut bilden på det som är på big screen. Så kommer jag säga att det här är vår överraskning idag. Så att Lisa Ankarman kommer joina som programledarkollega i Studio Paradise. Så, smörja in tuttarna, det är viktigt. Nu är alla deltagare här. Jag tror de har sett avsnitten för första gången. Så förstå vad pirrigt. Och nu ska jag få träffa dem. Också pirrigt. Hej, läget? Bra, själv tack. Håll med mig. Min dam. Hello Adam. Hallå. Hej, hej. Vad kul att du ska reda som du på dig. Jag tror att alla från pressen, eller vad är det? Från pressen kommer och typ såhär kommer de där fota och så. När blir du officiella? Nu! Alltså? Är du nervös? Nej, det känns bra. Jag är superpeppad. Det känns så, så bra. Kollar du mycket på PM? Alltså jag är ju dokusåpa junkie. Ja, det gillar du. Alla länder. Ja, vad roligt. Vet du vem som vinner? Nej! Vi vill, hon inte vinner. Ja, eller hur? Men det vill man ju inte veta idag om du ska sitta där eller? Men jag är ganska bra på luska. Jag kan säga det liksom. Känns det bra eller? Du inspirerade mig faktiskt att ta upp min gamla vloggkamera från hyllan och damma av den så att säga. För att jag såg att ni vloggade och jag tänkte så här, jag ska börja vlogga åtminstone 2-3 klipp i veckan. Så här börjar jag. Hej! Hej! Börja med en gruppbild. Jag tänker att vi börjar med er 12 grunddeltagare och sen kan vi köra en gruppbild med ikonerna också. Hur kommer det sig att man inte kör i studion? Jag vågar inte svara. Jag körde ju studion sist med Anty. Hon valde att gå vidare. Och då var ju Lisa ett självklart val att köra med. Ja, så de ringde mig och jag fick jobbet över telefon. Så jag var väldigt glad. Var det ett självklart val för dig? Ja, jag verkade cool i telefon med jag stod där. Bakom. Ja, sista minuten. Välkommen. Mitt namn är Smile. Och jag heter Lisa Ankarman. Och ni är programledare för Studio Paradise. Exakt. Stämmer. Ja. Och du är med för. Ja, det stämmer. Hur är det att komma tillbaka? Det är kul. Det är alltid kul att göra studion. Det är utmanande samtidigt som det är väldigt äkta. Det är riktiga känslor. Mm. Det är inte så mycket tillgjort och det tillkallar man. Och du gör debut? Jag gör debut. Ja. Programledardebut. Äntligen. Härligt. Ja. Det känns superbra. Det här är mitt rätta element. Det är jag säker på. Ja. Så det känns superbra. Tack så mycket. Tack. Nu ska jag bli intervjuad av fina Gabriella som har i sanningens namn som jag har varit med i. Det måste ni lyssna på. En podd, ja. Superbra. Och massa andra intressanta folk. Bland annat för det här deltagare. Inte minst. Ja. Lyssna. Lisa Ankarman. Gabriella. När de ringde upp dig och frågade om du ville ta det här jobbet, vad var dina första tankar? Mina första tankar var ju ja, det är att jag aldrig tvekat. Men jag var så cool i telefon. Jag bara, ja, vi får se, jag ska tänka på saken. Så bara, såg jag tillbaka. Men det var aldrig något tvekat. Nej. Den här säsongen, vad har vi att vänta oss? Ja, alltså det jag tycker är väldigt kul att det är många nya deltagare. Jag har längtat efter en säsong med liksom mycket nytt kött. Jag
gillar att se både när de så här kommer på hur de ska spela och när de gör lite misstag och de spelar alldeles svårt första timmen och de ligger med någon de inte får ligga med och sådär. Så att det kommer bli stor skillnad. Det är några på. Men bra och grattis igen. Alltså, verkligen. Tack. Det är bra att vara artig. Ja. Hej! Hej! Den är brukar. Så om det hänger på här. Nu har jag blivit inkallad här av Ruben i ett annat rum. Se vart jag ska hamna. Ja, precis. Det är Aftonbladet. Ja, hej! Berätta vad din nya roll är i Paradise Hotel. Men hör du, jag är programledare för Studio Paradise. Ingen är gladare än jag. Och vad kommer du göra i Studio Paradise? Jag kommer intervjua, fråga frågor. Fråga sånt som jag suttit hemma i soffan och tänkt, varför frågar de inte det här? Sånt vill jag fråga. Som vad då till exempel? Men gå in kanske lite mer på känslor. Jag tycker att man kan spinna mer på att liksom, hur kändes det verkligen i det där att de kommer tillbaka ordentligt in i olika situationer. För det är det vi vill se, för att de som kollar på programmet har ju precis sett programmet. Så att de är ju som inne i den situationen. Och det är det man vill se i så fall tycker jag. Och vad tycker du om det nya gänget i Paradise Hotel? Jag älskar att det är många nya. Jag har längtat efter en säsong med många nya. Nu kommer jag! Nicole, min favorit! Är det så? Ja! Va? Nu ska vi fotas ute tydligen. Varför vet jag inte. Men i och för sig är ganska bra ljus. Jävlar vad bra ljus där. Wow. Till och med. Superstar. Åh, gulliga. Ni är alltid så snygga. Ja. Åh, gullungar. Vad ska hända? Nej, bara ta bilder snabbt. Vi tänkte ta bilder. Okej. Okay. Jag tänkte så här att först ser vi med den där jackan. Okej. Okay. Och sen en ytan. Tror du att du kan stå på den? Nej, nej, på den? Ja. Oj, jag vet. Ja, det här blir bra. Vad gillar Lisa? Ja. Är det här bra? Ja, det är vart. Och sen doppar lite axlarna djupt. Hela dagen mot kameran. Och du vet att du är världens vackraste tjej och att du vill visa den mot mig. Jag läser ganska nyligen. Du läser det här. Kär, snygg och leende. Titta, det kan du ha den! Ja, men nu! Fantastiskt! Okej, så. Alltså, jobba lite med höfterna om du vill. Där. Ja. Ja, just det. Där, rakt framifrån. Nej. Jag är bara på helt kroppen så länge. Frösa! Det är något på timmar i rumpan. Okej, där ser vi. Ja, små ändringar. Ja, fin. Och så lite roligt då. Där. Snyggt. Tack, tack. Tack själv. Det var faktiskt dagens höjdpunkt, Lisa. Nej! Vad är detta för fjäs? Han kompenserar ju! Ja, okay. Det var så jävla kul när han fotade mig en av de där killarna där. Ja, håret blåser lite så vissa blir inte bra. Alltså jag har aldrig hört det förut när jag fotade, men vi skrattar mycket i alla fall. Så nu kompenserar han bara, du är verkligen dagens höjdpunkt då. Men alltså, det var... Så jävla Eli ramla, stackaren. Jo, men han kompenserade upp en del för att han hade sagt det. Jag bara, du ska nog inte se det på en dejt eller vad? Så, nu ska vi se om vi har någonting kvar. Så, då var den här pressdagen över. Det kändes jättebra. Jag har pratat med så många olika tidningar och fotat och grejat. Och det känns liksom rätt i magen. Det känns som att jag har hittat hem. Jag är så peppad för vad det här kommer bli. Det känns nästan typ för bra för att vara sant. Alltså, det känns så rätt i tiden för mig det här. Och jag känner så tydligt att det här är bara början. Och sånt ska vi inte säga, för då jinxar man ju. But I don't care! Vad ska hända idag då? Nej, men idag ska jag bli programledare. Men det är för mycket, Elin! Nu ska en tjej kunna ta in det här. Då åker vi! Vill jag anställa mig för fulkörning? Så telefonnumret 0708. Vad tyckte du om första veckan? Jo, jag tycker att det var bra. Det hände mycket. Framförallt är jag så imponerad av tjejerna. Att det är Alice som tar beslutet. Så
Så nu har vi gått igenom manuset. Alltså, vi har ju liksom fått så här, vad jag ska säga, vad Smile ska säga och sånt. Ska vi köra ett genrep där vi kan köra utan alla deltagare. Så det känns ju väldigt skönt eftersom jag inte har gjort det tidigare. Jag undrar om jag ska dra och träna. Jag har ändå en lucka på 1,5 timme. Jo. För då nu? Har vi inte det? Vi har ju en lucka på 1,5 timme minst. Okej, gå igen då. Det här är Adam, min frisör. Eller vad heter det? Hårstylist. Ja, hårstylist. Ja, men du är frisör också. Jag är frisör också. Ja. Jag är alltid allo. Mm. Så nu ska vi ta oss an det här bullet. så kul. Här är då Sörlensens märke. Okej. Okay. Som vi har samarbete med på Hairtalk. Silver går ju bort direkt då. Ja. Vi tänkte kanske att du skulle ha lite pärlor i hålet. Det ska vara såhär, oh my god. Kläder och hår, vad är det som händer? Adam berättar för mig nu att han har olika peruker att sätta på mig i framtiden. Alltså det är så mycket planer. Oh, jag älskar att vara med folk med planer! Ja. Men vi ser dem inte än. För jag hade ren gata. Men de började köra emot mig och jag fattade ingenting. Alltså hur fint gör han? Kolla vad nice. Det blir alls nice. Det blandar in dem guldiga också. Välkommen till min salong. Oh, vad nice. Vad ska du göra då? Jag ska köra Studio Paradise med en tjej som heter Lisa. Nej. Känner du henne? Du, de bootsen som du har på dig, är det riktigt pyton? Nej. För de hade ett par sådana, alltså här modell. Exakt sådana. Alltså som man har pratat om sina skor hela dagen. De hade ett par sådana här pyton som Lisa har på sig. Fast i riktigt pyton då. Alltså vet du hur feta de var? Jag kommer inte bli orange av det här nu. Nej, det blir jättefint. Eller hur? Är det bra då? Räcker det då? Jag tycker det. Mattias, berätta för mig. Hur känns det att Paradise har haft premiär? Hur har det känts att se dig själv på tv? Det blir super. Sådär. Nu gäller det. Nu är det genrep. För hela smolen. Gud, vad snyggt. Tack. Jag vet inte att jag kommer grilla. Väntan är över. Paradise Hotel är tillbaka. Det är även Studio Paradise. Lisa Ankarman. Hej! Okej, nu har vi haft genrep. Jag har haft sån här hörsnäcka för första gången. Han var så gullig med mig. Han sa hela tiden, bra Lisa, bra, det är jättebra. Kom igen, fortsätt. Så det var som att ha en liten ängel på axeln. Det var helt fantastiskt. Och jag tyckte att det gick bra. Alltså det är ju svårt. Det svåra är att läsa vad som ska komma härnäst. Och samtidigt liksom lyssna på svaret. Det är svårt. Och så är jag lite nervös. Och sen ska jag dessutom ha koll på vad Smile säger precis innan. Så att jag vet när jag ska köra. Och nu kommer jag bli distraherad av att de sitter där. Jag har sett dem på tv och jag är Paradise fan. Så jag kommer inte bli starstruck kanske. Men det kommer ändå bli så här. Jag kommer vara så intresserad av vad de har att säga och sånt. Så kommer jag typ glömma bort vad jag ska säga. Men jag hoppas att det blir bra. Nu ska vi liksom spela in. Vad har jag gett mig in på? Vi ska byta. Det är mitt element. Nu sitter alla deltagare här och jag ska gå in i studion. Och snart ska vi köra och det är ingen återvändo. Och nu. Det hade aldrig skett då liksom, punkt slut. Usch.
Det är typ inga ord, det är ofarligt. Ja, men jag tycker ni, det känns som att ni har känt varandra typ i en månad innan ni kliver in, tycker jag. Ja, vi är avspackad. Ja, vissa har ju känt varandra. Alltså, jämfört med tidigare säsonger när folk har suttit här i studion, det har varit mycket typ stelare mellan folk. Ni har alla träffat varandra ganska mycket ändå. Hur gick det? Du var med här. Tack för idag allihopa. Ha det bra. Hej hej. Hej då. Duktiga ni var. Detsamma. Samma tid, samma kanal. Ni måste ha elva. Alltså jag var 0% nervös. 0%. This is too much for me. Det är så jävla bra. Det gick sjukt bra. Jag var ju så nervös när vi gjorde genrepet eftersom att jag kunde inte fråga riktiga frågor. Men nu satt ju de där som jag tycker så mycket om. Jag har kollat på dem liksom, jag har kollat om programmet flera gånger. Jag kan ju allt. Alltså hur kan jag få betalt för att göra det här? Det är det roligaste jag har gjort. En gång till. En gång till, nästa måndag. Vänta, ska jag göra det? Jaha! Bra första avsnitt. De gav ändå lite, ja men lite drama, lite skratt, lite snusk. Alltså gud vad du lyfte, alltså det var så skönt att du var där. Det kändes så skönt. Det var grym, alltså för att vara första gången. Ja. Jävligt bra. Det är konstigt att man har en kamera. Men det var jävligt bra. Vad känner du? Jo, jag är så peppad. Alltså jag vill bara göra det här varje dag i mitt liv, känns så. Bra jobbat. Tack. Jättebra jobbat. Det kändes så bra. Kul. Tack. Ah. Vilken urladdning nu. Är det? Ja, ah, verkligen. Alltså jag har varit så peppad så att det är helt sjukt. Nu bara så här. Inte så jävla jobbigt. Var det? Jobbigt? Nej. Nej. Nej, men alltså jag har så mycket känslor i kroppen. Alltså jag är ju så energisk som person. Så när jag känner att jag får adrenalin innan så bara... Jättebra nu. Men alltså, har det göra? Får man ta med det hem? Ja, herregud. Du är som sagt bra självförtroende som sitter bak och bara såhär, skitbra, snyggt, typ roligt verkligen. Exakt. Hela tiden bara massa komplimanger. Snyggt du klipp på bussen. Wow. Men fan vad kul. Bra jobbat. Tack. Det känns ju inte som att det var första. Inte för mig heller. Alltså, utan det kändes som att vi hade gjort det här i 10 år. Det är hans första också. Han är precis börjat jobba. We did that. Vi tog oss över det här första ihop. Nu är det bara att glänsa. Mm. Nu kan vi börja bete oss som riktiga rock'n'rollstjärnor. Ja, det ska vi. Komma sent och kicka fuck you. Vet du vart vi ska? Tre. Tack för att ni har kollat på det här. Det här betyder ju så himla mycket för mig. Alltså jag känner ju nu att det är det här jag ska göra. Det känns helt sjukt att ni har fått vara med mig på den här resan. Så nu ska jag köra det här. Varje måndag inspelning fram till 4 maj, så det är länge. Är det rätt? Hörrni, tumma upp videon, prenumerera supergärna. Skriv också om ni gillar de här koncepten, de här minidokumentärerna. Jag tycker det är väldigt kul att spela in dem. Det känns som att ni får en insyn i mitt liv på riktigt. Och det kommer massa mer roligt, så följ med. I love you, skål.